Alltså. Vad gjorde du i helgen? Jag var hemma. Ah, det tog det lugnt med... Ja, i fredag så var jag på Bergfotens fritidsgård. Jaha. Men kommer inte gå på karaoke i veckan? Nej då, nej. Bara vara hemma och ta det lugnt. Hej Alvin. Jag tog lottevägen. Eller vinstlott som den heter. Vinst. Det tar mig inte. Nej, jag vet inte. Åh, jag säger det. Hej dig, vad fan. Det gick inte. Hej. Vinstlott. Så jag tog vägen. Livet är som en... Jag tycker det är kul. Vinstlott. Jag kan inte skriva ut på en hel papper hennes namn. Vinstlott. Han bara. Klockan är 12:07. Vinstlott. Alltså. Vad har du gjort? Jag har inte gjort promenad. Med ett par stjärnor. Vad sa du? Tog du en egen promenad? Ja. Det är rasten du. Vänta, när började det här? Jag kommer inte ihåg. Jag kan inte ihåg minne. Augusti för ett år sedan typ. 21 augusti. Det är juni kan man säga. Du måste börja på sommaren i alla fall. Ja. För du var både du och Gustav nästan in på varandra. Började ju samtidigt du och Gustav. Men Gustav började ju tidigare än dig. Nej, han började senare för du började för han kom ju efter för att du fick... Jag fick ju på andra sidan veta att han var en sångare och du har ju redan börjat då. Så det måste ha han började låta på hösten, nej, innan hösten. Men det där poplar, vi spelar in en låt, men vi spelar munspel, kommer du ihåg det? Ja, just. Du kommer hitta den på datorn. Ja, just det, då var det när du var helt nykommen här, nyfärs på arbetet här, då går jag till dig igen. Just det, det kommer jag ihåg. Men jag kommer ihåg när man jag gillar de här färgerna, kolla. Jag gillar det här bakgrunden på den här. Du har sagt för många år sedan när jag hittade du den? Mm. När gjordes den? Det var så typ precis när jag hade börjat. Typ, väl två några dagar efter det jag börjat här. Du ser det. Det står ju datum också. Det där... Alltså det är så här nöda munspel alltså. Vad är det här? Vad är lite otakt i alla fall. Förlåt. Det är du som spelar den här. Det är därför jag började spela den här. Det är Böjelåten. Jag har också skrivit låten Gammal vän, men egenproducerad, men jag körde på eget sätt med det. Sen när du ska spela så här och jag ska göra mot spel. Just det. Ja, just. Det var länge sedan jag kände. Det var bra, eller hur? Ja, gillar den. Bra. Hösten. Mm. Nice. Men det börjar köra på tv sen en som jag och faktiskt en annan
coach gjorde för många år, för 2020 man sa. Så att paradiset. Jag gillar det. Jag ska hitta en sån till dig. Fem paradiset ska jag säga. Paradiset.